välkomna till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag att spela Star Stable och mer exakt göra en leveling-video. Shit, vad högt upp den här tjejen kommer på den här hästen. Men ja, vi ska levla och den här gången är det Honeycloud. Alltså, förra gången så råkade jag ta fel häst. Och det är bara så, oopsie. Men jag tänker jag ska göra bara vanliga tävlingar. Typ i, alltså de vanliga ställen, på de vanliga ställena, inte så här typ åka till New Hill Crest för att göra en tävling. Det är bara för onödigt och tar för lång tid. För jag är fruktansvärt lat. Alltså, jag är bara så lat. Liksom, ja. Jag hoppas att ni har en bra dag. Min video som jag la upp idag, tidigare, det var läsa allt kommentarer, del 2. Alltså, jag är fett glad för den fick så här fett bra respons. That makes me very happy. Att några tänker på ett bra sätt. Åtminstone. Oj. Ja. Alltså tidigare idag. Då så gick jag på en promenad. And it was very nice. Mer exakt typ en och en halv timmes promenad. I Hagaparken. Jag lever ganska nära det. Alltså det är 10 minuter, en kvarts promenad. Från där. Så ja. Och om du här hemma. Om du sitter vet du, i ditt hem och inte gått ut idag för hela dagen så rekommenderar jag dig gå ut, gå i skogen, pausa den här videon och ta en trevlig promenad. För att alltså, i torsdags och fredags, då var jag typ inne, alltså jag var inne hela torsdagen och sen en stor del av vet du, fredagen, det var bara typ klockan 4:15, nej 3:30 till och med, då jag gick ut till parken innan jag skulle på löparträning. Hallå, jag ville springa, eller vi ska göra de här tävlingarna. Alltså lävlings, och förlåt om det lät skit högt, men jag älskar lävlingsvideor att göra dem för att det är så här bara relaxing. Och ja. Men alltså det är så fruktansvärt konstigt, alltså för jag, min klass ska ha musikteoriprov. Jag tror det är på tisdag eller onsdag. Men betygen ska vara klara och lämnas in den dag, samma dag. Och vi i min klass, vi tycker det är jättekonstigt att vår musiklärare har lagt ett prov på samma dag då vi har eller då betygen ska vara inne. Alltså de ska redan vara klara och satta. Det är bara jättekonstigt. För vår musiklärare, då kommer hon få typ sitta hela natten. Det är inte smart. Men, ja. No judging. Vad roligt. Och så, och vet du det? Det är lördag idag. Om ni undrar vilken dag det är. Jag bara, awkward. Skratt. Nej, men. Så, ja. Idag, klockan är nu 4:15. Och min pappa och min lilla syster gick på Gröna Lund. Och jag bara, lonely hemma. Nej, men jag behöver idag spela in video. Och ja, alltså jag fattar inte, men jag har typ en tendens att inte vilja gå till Gröna Lund. Och sen när jag är på Gröna Lund, jag bara, hur kan jag inte vilja gå på Gröna Lund? För Gröna Lund är väldigt nice. Men liksom, meh. Nej, alltså Gröna. Men jag bara tyckte att det kanske inte var så bra idé. Alltså, min lilla syster ville också gå på Gröna Lund i torsdags. Och jag bara, hon heter Minta, så jag bara, Minta, det kommer vara så mycket folk där. Alltså, det är en torsdag, typ alla är lediga eftersom det är Kristi himmelsfärd. Och liksom, hon bara, nej, det kommer vara inte så mycket folk där. Man bara, jo, det kommer det. Alltså, ingen vill stå i kö i en halvtimme plus för att åka en, vet du det, alltså en grej, jag vet inte. Jag vill säga attraktion, men jag vet inte om det är rätt, för det, jag vill inte att det ska vara så här. Nu förstår jag vad jag menar. Ja, men jag tänker inte vänta i en halvtimme plus för att åka typ en bergdalbana som tar en och en halv minut. Liksom, det är slöseri med tid. Det är roligt. Det är ett roligt sätt att slösa sin tid på, men ändå fett dåligt. Hehe. Vet ni vad? Jag är lat. Jag tar transporten. Alltså jag antar att den här transporten sattes här bara för att folk är lika lata som jag och inte orkar rida till Silvilets sportcenter eller hästsportcenter.
mer exakt. Jag har ett glas med vatten. Så det är nice. Alltså, jag fattar inte. Att jag måste komma ihåg vad jag skulle säga. Vad jag skulle säga. Att det var så här, liksom. Alltså, bara, vad var det? Jag kan inte komma ihåg. Gud, jag kan inte komma ihåg. Vad var det? Äsch, det kommer tillbaka. Alltså, är det bara jag när jag springer? Och så började jag tänka på typ så här kemi och fysik saker. Igår när jag skulle springa, vi sprang typ så här 200 meters intervall. Skitjobbigt. Och så började jag tänka på oxidation, alltså när till exempel det är det som händer när det rostar. Alltså syret reagerar med järnets atomer. Och gud, alltså jag tänker typ så här intensivt på det och så blir jag typ så här arg på mig själv och så börjar jag bli jobbigare att springa. Och jag undrar om det är verkligen bara jag som upplever det. Jag vet, det är jättekonstigt, men ja, det är så jag känner. Ni får respektera mina känslor. Jag måste bli bättre. Oh my god. Jag har någonting i ögat. Alltså egentligen, jag har typ ingenting i ögat. Det är säkert typ ett litet dammgrej som irriterade mitt öga så in i helvete. Och sen tar jag bort det. Och sen bara fortsätter jag. För jag så här, typ gnider in någonting. Lite smuts kanske. Och så bara börjar klia som fan. Och det är, alltså, jag hatar det. Det är det värsta som finns när ögat kliar. Jag antar att problemet redan är borta för länge sedan. Men ja. Alltså jag tänker så här, den här sommaren ska inte bli som den förra sommaren. Den här sommaren ska bli fett goals. Alltså, man behöver inte typ åka till nya länder varenda år. Alltså så här, typ flera gånger också. Man behöver inte göra det. Alltså man kan typ ha en softpotatis sommar. Bara vara i Sverige. Bara vara i den stad man bor. Inte behöva åka till ett landställe om man inte har en. Alltså jag har inte ett landställe. Men ja. Alltså för man kan ju typ gå på promenad och göra såna saker. Förra sommaren, alltså det var bara nej. Usch. Jag satt hemma typ nästan. Alltså jag var typ inne ganska mycket den sommaren. Bara satt och spelade dator. Och liksom man bara, ah bra. Enda tiden på året är faktiskt varmt. Så liksom sitter man inne. Man bara, fucking tänker man. Och så dricker 4 koppar te om dagen. Jag är så här missbrukare. Alltså, jag blir lite rädd för jag har typ börjat tappa intresse för teet. Men det är inte så konstigt som jag typ varit, inte addicted, men druckit skitmycket te. Det senaste typ, ja men 3 kvartalen. Liksom, hallå. Nej, men te är jävligt gott. Alltså, no, liksom, there is no need for a debate about if tea is nice or not. It is nice. It's just common knowledge. Nej, den här sommaren så ska jag vara ute och jag rekommenderar dig där hemma att också göra den här sommaren till en bättre sommar om din sommar var lika pissdålig som min sommar var förra året också. Alltså jag fattar inte så här, på transport i Starstable, då står det så här, antingen betalar man med Jovic Killings eller så väljer man att betala med Starcoins. Man bara, där är så, alltså, rikemans problem. Vi andra som inte är så rika. Oj jävlar, nu gick det dåligt. Har inte det problemet, vi har motsatta. Vi har inte Starcoins. Alltså, okej, jag har Starcoins, men do you understand me? Jag har inte sett vad jag säger. Och här är jag. Nej men liksom, alltså, hallå, att ha lite Starcoins, det är bara så här. Ja. Jag tror det kostar 5 Starcoins, men liksom it adds up pretty quickly. Like, oh my god. Alltså, är det bara jag när jag ska prata amerikanska som inte vet hur jag ska uttala för? Alltså, det står V-A-T-E-R. Och om man, det som är bra med brittiska är att man kan säga water. Oh, I like a glass of water. Istället för att typ säga, oh my god, a glass of water. Like, that's so cool. Oh my god, jag kanske är så hårt här. För det där brittiska, det var så här pistoligt. Alltså. Den här sommaren också, oh my god, jag ska träna på min accent för den ska vara skitbra.
Alltså, oh my god. Oh my god, I'm so lonely. I had no friends. Nej, men... Ja, alltså... Nej. Nej. Oh my god. Like, seriously, though. Alltså det sorgliga är också att jag är bra på alltså, dialekter och härma folk. Men ingen kommer ta mig seriöst eller tro på mig på YouTube eftersom jag alltid gör så jävla dåligt när jag ska prata när jag spelar in. Alltså, jag fattar inte. Men, ja. Alltså, oh my god, häromdagen, jag hade så här, det var i tisdags. Alltså jag hade världens värsta mardröm. Jag drömde att, vet du det, det var så här, jag hade fått mina betyg. Och jag bara, oh my god, jag är så nervös. Och så hade, vet du det, mitt, vet du det, betyg i idrott sänkt från ett B till ett C. Och mitt, jag tror det var typ mitt svenska betyg, hade sänkt från ett D till ett E. Och, vet du det, mitt engelska betyg hade sänkt från ett D till ett G. Och jag bara, nej! Alltså jag vill typ påpeka, för när jag berättade det där till folk, de bara så, what? Fick du det? Jag bara, mm-hmm, that's bad, bitch. det är typ deras reaktion. Jag bara, ja, men jag är smart. Alltså, men jag var så att förra terminen, jag bara brydde mig inte alls om skolan. Till exempel i matten, då, så har, då får vi så här planeringar på vilka uppgifter vi ska göra. Och ja, alltså förra året, jag brydde mig inte ens om att göra klart kapitlet innan vi hade prov. För jag, alltså min hybris, det var på en all time high. Alltså jag trodde verkligen jag var bäst i hela världen. Fast man kan inte vara bäst i hela världen om man inte typ är Einstein och inte pluggar, liksom, hallå. Det går inte ihop. Så jag vill verkligen höja mina betyg. Och om jag inte blir så satisfied, jag vet inte vad jag kommer göra, för jag kommer bara så grov ångest hela sommaren. Och det är verkligen ett dåligt sätt att stressa bort hela sin sommar genom att ha ångest för att man fick dåliga betyg. Och grejen är, alltså det är så enkelt nu, liksom. Engelskan, hello. Men jag ska höja mitt betyg. Oh my god, alltså jag bara... Jag blir typ ledsen när jag tänker på hur jävla dåligt mina betyg var. Och liksom hur jävla... liksom... Varför jag inte typ brydde mig? Alltså varför brydde jag mig inte? Det är så här jävligt konstigt. Jag trodde verkligen jag var bäst. Men... ja. Jag hade tydligen fel. Isch. Alltså jag har någonting i ögat, alltså... It drives me crazy. Det är så att engelska är fett bra på. Alltså jag kan prata enligt mig själv då. Jag kan prata bättre än de flesta i klassen. Och alltså min skrivning är inte perfekt, men den är heller inte dålig. Jag kan, vet du, de flesta grammatikfel som de andra gör. Som till exempel att skriva, vet du det, his med, vet du det, alltså hans. Istället för att skriva, vet du det, alltså H-E och sen någon fjong, så skriver man H-E. Alltså gud, varför, gud. Gud, jag inte gråta för att jag är inte en sån person. Alltså om jag typ faller, folk bara, oh my god, är det okej? Jag bara, ja, jag är visst okej, hehe. Gud, alltså, gud vad jag är konstig, jag bara pratar om konstiga saker. Och jag blir såhär typ, såhär, shit, vad heter det? Inte utskämd. Heter det så? Alltså det är så dåligt för att alltså jag har typ glömt bort så här basic svenska ord som jag borde kunna, som jag kunde för typ några år sedan. Men nu för tiden pratar man så här så basic och enkelt. Och så kollar jag bara på engelska YouTubers. Alltså svenska YouTubers är fett tråkiga. Alltså ingen är rolig tycker jag. Jag kollar bara på engelska för det första att det finns mer variation av videos. Och sen är bara typ svenska YouTubers så jävla tråkigt. För alla liksom typ fokuserar sig på målgruppen barn från 10 år och under. Liksom skittråkiga videos, oh my god. Alltså Therese var rolig förut. Typ ett år sedan, jag har kollat på henne i typ 2 år förut. Men alltså det blir tråkigt till slut om man ser på samma videos i typ ett
år plus. Förstår du vad jag menar? No offense, Therese. Men ja. Och jag vet inte hur lång tid den här videon är. Alltså det är alltid... Jag har alltid det problemet. Jag... Hallå, hästis. Jag förstår då varför jag fick pissdåligt engelska betyg. För att jag lämnade in 2-3 skriftliga uppgifter under hela terminen. Och alltså, vi säger att man får typ så här 15-20 uppgifter på hela terminen. Så lämnar jag in typ 2-3. Och anledningen är för att... Alltså, kan jag säga, jag vill inte lämna in en oklar uppgift. Vem vill göra det? Klart man vill lämna in en klar uppgift. Men egentligen, det är inte supernödvändigt. Eftersom det enda de vill se att man kan, är att språket är bra och att man har ett bra ordförråd. Den här terminen ska bli bättre. Men alltså, det är så bra, för jag har, tror jag, 8 skoldagar kvar. Och 2 veckor kvar innan sommarlovet. Och det är bara så här, halleluja. Och sen drar jag till San Francisco i en vecka i... Jag har aldrig varit i USA, så det här blir första gången. Jag är väldigt taggad. Och efter det så ska jag och min pappa och min lilla syster, mina föräldrar är skilda, så det är därför jag typ bara pratar om pappa. Typ. Men då ska vår lilla familj dra till Kreta. Och vara där i en vecka, tror jag. Ja, så ska vi där en vecka. Och sen så ska... Var det? Och sen så ska vi... Åh, just det, shit, tävlingen är där borta. Just det, och sen så ska jag, farfar och farmor och min lilla syster åka till Göteborg i typ 4 dagar. Och det blir vår present från dem. Det blir jätteroligt. Hej. Alltså han ser seriöst ut. Alltså hans längd är typ som en 6-åring. Men hans ansikte ser ut som typ en 15-åring. Och man bara, det går inte ihop. Och han ska tydligen ha så här super successful business. Och man bara, nej, det går inte ihop. Skärp dig. Alltså, hallå. Gud, vad håller jag på med? Usch. Snusk. Nej. Alltså man märker verkligen på mig att hur jag säger, oj förlåt, i början bara pratar på som om världen typ skulle dö om 5 sekunder. Om jag bara maler på hela tiden. Och sen i slutet av en video, jag bara säger, oj, det går fort. Alltså, ja. Men gud, vad ska jag snacka om nu då? Vad ska jag snacka om nu då? Jo, just det. Jag, på min promenad, så hittade jag så här i skogen. Alltså, plastpåsar typ inte överallt, men det ska vara skog, så det känns som att man hittar plastpåsar överallt. Och det är bara så här, hur tänker folk? För det var så här vid ett område, där det var, alltså, det var någon som hade haft en olycka i byxorna. Som hade lämnat kvar byxorna, och alltså, det var typ ett par shorts, jeans, shorts. Och så var det typ, alltså, någon hade bajsat, typ haft grov diarré, för det var brunt, alltså, ja, det var brunt i större delen av byxan. Och den har gått upp en till level. Och så låg det så här papper runt om. Och på vissa såg det ut som personen hade torkat kaffe. Och på andra så såg det att det var bajs. För det är så här... Alltså, varför berättar jag om sådana här saker? Alltså, oj, jag ska ta transporten. Alltså, jag är så konstig för jag bara pratar om saker som folk inte vill veta. Men jag tycker ändå det här är lite intressant. Och, ja, och så bara... Så att jag kom med en kompis här, vi hittade det häromdagen. Och vi bara såhär, varför? Alltså, om personen hade tagit, alltså, skitit sig i byxorna. Varför, alltså, hade personen gått hem i typ kalsonger? För det var typ såhär, manskläder. Man kunde se det, för att de var skitstora. By the way, det luktade skit i det området. Men liksom, och jag bara, vi bara, hur gick den här personen hem och såna saker? Åh gud, det här är så inappropriat. Där, alltså det som är störigt nu för tiden, det är att folk, alltså typ såhär, samhället tycker det är okej att typ ge så här folk ett safe space. Förr i tiden antar jag att man inte givade ett shit om en person blev kränkt eller inte. Men nu för tiden så bara såhär, oh my god, är du kränkt, men stackaren. För såhär,
liksom, jag fattar inte hur folk kan skriva. Hur kan folk bli kränkta av att jag snackar om bajs? Det är liksom bara så här, hur överlevde du dagis? Liksom, det är bara, alltså det är inte, jag blir inte ens arg. Jag tycker bara det är skitkul. Liksom, folk blir kränkta av att snacka om skit. Det är liksom, oh my god. Oh my god. This is good though. Gud, hästen bara, please. End my suffering. Jag kan förstå hästen också, jag typ... Alltså mitt tangentbord, oh my god, jag måste typ köpa ett tystare tangentbord för det här låter inte... Eller jag måste köpa en bättre mic, alltså en mic som så här fångar upp ljudet. Alltså ni vet hur YouTubers har, de har så här en seriös mic. Och så har de en filtergrej framför, sån som de har, för den så här filtrar ur ljud från bakgrunden. Och that is very nice. Men jag tänker köpa det när tiden kommer för YouTube-pengar. För att jag tänker inte investera i en hobby. Typ såhär 600 kronor för någonting. Alltså förstår ni vad jag menar? Ja. I don't wanna spend that. Oh yeah. För jag kan köpa ungefär 6 vattenmeloner. Eller det beror på hur expensive de är. Men alltså det var typ såhär för 2 veckor sedan. Jag var så jävla sugen på vatten. Alltså verkligen skitsugen. Nej, det var typ en månad sedan känns det som. I alla fall. Och så Maria-affären. Och så, det var så här på en Coop-affär. Och så kunde man väga melonen för att, vet du det, för att se hur mycket den skulle kosta. Och så kostar de, alltså alla meloner typ kostar 52 kronor. Eller 50 plus. Och man bara, what? Alltså, melon är gott, men 50 kronor, alltså hallå? It's too much. It's too much, like seriously though. Sådär, oh my god, vad fint, massa blommor här. Jag tänkte göra en rolig tävling. Kan jag ens göra denna tävling? Men gud vad roligt. Vi gör de här. Och sen avslutar jag denna tävling. Oj, vänta. Det här är inte ens... Det här är inte ens levling. Fuck it. Jag säger bye. Ba! Okej, men jag säger... Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och om ni gör det så får ni jättegärna like och subscribe. Och så ses vi nästa video. Bye! Hehe! Jag ville bara säga att det kommer, by the way, ingen... Osuppdateringsvideo idag för att det var typ ingen osuppdatering. Det var bara så här speciellt erbjudande att det regnar starcoins. Det är bara så här starcoins bonus. And I don't need that, so boy. Nej men seriöst, så hoppas att ni tyckte om den här videon. Och om ni gjorde det så får ni jättegärna like och subscribe. Och ses i nästa video. Bye!